Ancora, s'il te plaît, encore. C'est magnifique. Magnifique. Ja, kära vänner. Det drar ihop sig. Så här under den heta sommaren. Ljuset från verkligheten har en tendens att värma upp tillvaron på lite olika håll här och var. Vi kan nog konstatera att det kommer nog en del längs vår väg. Faktiskt. Kära ni. Vi skriver den 22 juni alltså 2021, och ja, den här månaden har snart gått. Det händer grejer. Och då minsann, nu är det dags för en liten tisdagsmysning på grund av en massa olika omständigheter. Det är otroligt vilka saker det händer överallt. Och ja, Sverige har ingen regering längre. Det har vi väl i och för sig aldrig haft i någon egentlig demokratisk mening, men ja, man tar vad man har, så Kajsa Varg som inte orkar tänka så länge. Det är ett läge för val i Sverige, ser ut som. Och ja, medborgarna, de får reserverat medialt, parallellt, utifrån, rullar in som en syndaflod helt enkelt. Ja, vad ska man säga? Det är valfusk. Och det smittar av sig. Tro ingenting annat. Det kommer att smitta av sig. Ja, runt hela jorden faktiskt. Ända bort i Myanmar. Och lustigt nog, i Myanmar. Det finns ett telekombolag som, ja, håller på lite grann hit och dit. Det kan man ju tänka på. Om det möjligen skulle kunna vara en gemensam nämnare på något sätt. Ur ett lite större, vidare geopolitiskt perspektiv. Det kan vara så. Möjligen. Ja, och för att då så att säga kacka lite i eget bo då, som man plägar göra som svensk mediekanal, så har Omni då gått ut med att analysen av valet i Iran är riggat av Ayatollah Khomeini. Nu är det väl inte exakt så att Iran saknar inslag av den djupa staten. Knappast, helt enkelt. Det har funnits kärnkraft där en stund. Någon har sålt delarna. Vem kan det vara? Ekobrottsmyndigheten har undersökt saken till och med och haft folk på förhör för länge sedan. Och man kan säga det länge sedan, det ligger i alla fall på hitsidan om vad vi kan konstatera är alldeles säkert. Att det började sitta stackel på lite här och var. Så kan vi väl säga. Så det lär bli som det blir med den saken helt enkelt. Ayatollornas trosmässighet eller inte. Och som sagt, här är det ju ingen valfusk. Då skulle ju någon ha sagt något för länge sedan. Helt självklart. Det fattar ju vem som helst. Ja, nej, men det är lite gulligt nu. Det får man ändå säga. Och som sagt, ni ska ha det största av tack. Ni är fantastiska. Det är ni. Det är helt otroligt. Och se hur utvecklingen går. Och som ni alla märker så trollen blir ju inte gladare. By the minute, om vi säger som så. Det går lite si och så för deras vidkommande, kort sagt. Ja, kära ni, det är ju en riktig situation som världen befinner sig i just nu. Det är ju, ja, snudd på otroligt alltså. Vilka grejer. Och det kommer att bli enorma förändringar. Och de här enorma förändringarna är någonting som vi hjälper till att åstadkomma genom att sprida den här typen av information. Och fortsätta klä skott för, ja,
medialt åtlöje, eller att bli gjorda till åtlöje då, för det kommer ju vara så en stund till, även om det för all del svider rätt bra i skinnet på då Anders Lindberg och motsvarande. Ja, vi är väl rätt så förvissade om att det här kommer att bli någonting helt annorlunda mot vad vi är vana vid. Helt säkert. Och vi har som sagt inte så stora grunder i det här landet att bygga på. Det handlar om det svenska rättssystemet. Och det gäller att göra folk medvetna om vad det här egentligen är för någonting. Det är länge sedan vi började prata om de här sakerna, och det har ju inte blivit så mycket bättre ur samhällsperspektivet. Det kan man väl inte påstå. Och vi tror nog att det är nog ingen idé att försöka lappa den skutan allt för mycket. Det som kan användas ska naturligtvis användas. Men man får inte stirra sig blind heller i det här. När Kajal Marcus gör något extra kajaliskt häromdagen, han säger att det är oväntat. Donald Trump erkänner sig besegrad. Och ja, Donald Trump, han kontrar ju direkt naturligtvis med att han erkänt sig nog besegrad. Och ja, Kajalis har väl en tillvaro just nu som kanske inte är så allt genom avundsvärd. Det kan jag inte tänka mig faktiskt. Och vidare, Anders Lindberg, han är numera orange på bild i det här. Och det kan man ju tycka är kanske möjligen lite speciellt. Vi behöver kanske inte upprätthålla så mycket med de här egentligen. Därför att vi ser alla att det här håller på att bli den här lyteskomikcirkusen som vi har sagt skulle komma. Och det gör den ju nu, och det är ingenting att diskutera om. Alltså de får ju så att säga binda ris åt egen rygg allt vad det går här. Och ja, vad ska vi säga? Trist historia. Verkligen. Vi är så ledsna. Jaha, och muthärvan kryper närmare. Förre vdn då, Ericssons tidigare Asienchef, han har då blivit förhörd och delgivits misstanke om brott. Och det som jag sagt är ju anmärkningsvärt, det är en juridisk person det här, Ericsson, och nu börjar man alltså gå på personer i det här. Och något som i förhållande till svensk rätt i alla fall är rätt så ovanligt, kan vi säga. Och det handlar som sagt om det svenska rättssystemet, och världen har inte råd med den här typen av jävla fasoner längre. Så är det bara. Vi har att vänta oss en hel del då när historien rullas upp, och man har nu till och med tagit upp de här riktigt gamla käpphästarna som vi har hållit oss med. Vi har pratat mycket om det här med då Vipeholm till exempel, eller ja, Frösön och sådana här. Alltså hem för sinnessvaga bland annat. Och de här experimenten som pågick då, pågick naturligtvis parallellt i tid med en hel del andra experiment som hade med socker att göra. Naturligtvis. Och det blev Nobelpris och sådana här grejer. Det här var ju så att säga en tidsanda som var lite speciell. Och vi har tagit upp det här med att de här institutionerna höll sig med egen kyrka då, eller egen församling. Och det i sin tur berodde ju på att de hade då kontrollen över folkbokföringen där, så det kunde komma in och försvinna folk precis som man behagade. Det var ju praktiskt. De hade bergis tänkt på det faktiskt, skulle man kunna säga. Och ja, det är ju en tragisk historia, eller del av vår svenska historia, som vi måste göra upp med nu. Det är ingenting att prata om. Det är helt enkelt bedrövligt att kunna konstatera att det är så här. Vi har väl en del att ta tag i rent själsligt, alltså självbildsrevisionen kommer nu. Alltså det duger inte att ha hållit på med det där och blundat och sen tro att vi är världens bästa humanitära stormakt. Nej, rasbiologins vagga, Herman Lundberg, ja, och så vidare, Retzius, hela gänget, skallmätarna, ja, jävla bra killar. Fiffigt, det var inte alls med syfte att göra någonting annat som hela den där konstruktionen tog form. Nej, det var det inte, utan det var bara riktig, viktig vetenskap det här handlade om. Ja, ni förstår själva.
Forskarnas kritik, de utreder inte det som hänt. Och då minsann, då händer någonting riktigt stort. Och det är alltså häromdagen när då Dennis Töllborg bryter sin mediala återhållsamhet. Och det får man säga är rätt så anmärkningsvärt. Han har väl, ja, han har hållit en speciell profil under sin yrkeskarriär, det får man ändå säga. Och ja, utredningar mot poliser skiljer sig från många vanliga utredningar. Det är nämligen alltid en åklagare som tar beslut om en förundersökning ska inledas. Enligt Dennis Töllborg, professor i rättsvetenskap, skapar det problem. Ribban för vad som utreds blir högre. Om man som Robert O'Brien har problem med det svenska rättssystemet och det här handlar om det svenska rättssystemet, så kan man väl nästan säga att det ligger lite i farans riktning då att kanske Sveriges mest framstående professor i rättsvetenskap börjar tycka till i de här frågorna. Kanske är någonting att tänka på. Och ja, det är den viktigaste anledningen till att den svenska internutredningsverksamheten havererat. En åklagare är bara intresserad av driva fall som kan leda till fällande dom. Man utreder inte det som har hänt, vilket man gör i resten av polisverksamheten. Och ja, vad ska vi säga? Så här, han efterfrågar händelseorienterade utredningar snarare än utredningar som fokuserar på fällande domar. Det är det enda sättet som svensk polis kan bli en lärande organisation. Men för det krävs att hela systemet förändras. Okej, det får man säga är ett anmärkningsvärt uttalande från Dennis Töllborg. Det är rätt så starkt. Det måste man säga. Och ja, det är väl inte så många av oss som kanske tycker att det är helt fel. Det är kanske dags, helt enkelt. Men ja, vi har ju vad vi har nu, så vi får väl se angående det här lilla fallissemanget med regeringen som inte har någon längre. Och ja, som då förmodligen då ska vara ett val då mitt i alltihopa. Och naturligtvis, då kommer det ju. Oro för smittspridning när misstroendet röstas fram i riksdagen. Det kan bli en superspridare, eller ett superspridarevent, skriver Anders Lindberg nervöst. Och blir ännu mer orange i synen. Ja, det kan det bli. Samtidigt i internationella medier, eller i svenska medier, så kommer det upp att Donald Trump, han ville skicka dem coronasmittade som skulle isoleras och sätta dem på Guantanamo. Nu ska vi inte vara såna, men va? Konstigt det ser ut. Nåja, dit här går det nog inte. Så illa ska det väl hoppas att det klarar oss undan i alla fall. Men ja, vem vet? Vem vet? Det är ju som det är. Den här misstroendet gick ju som det gick för Stefan Löfven. Och det var väl ingen sådär jättehit direkt. Det var väl synd att påstå. Och ja, det här har som sagt varit i säck innan det kom i påse, och då blir det som det blir. Vår kära, ja, Kajsa Enström där, eller Karin Enström, hon sa ju då att det blir ju ingenting med Estonia naturligtvis, och omvärlden jublade och tyckte det var jättebra givetvis. Så. Det är som upplagt för att allt ska rivas upp från botten. Allt ska fram. Det är vad det här handlar om. Och där spelar vi en viktig roll. Att driva på i de här frågorna. Det är inte okej att fråga om det förekom militära transporter när man visste att det var civila transporter med militärmateriel. Den typen av utredningsdirektiv är gjort för att mörka vad situationen är för något egentligen i verkligheten. Så här har det gått till. Och Karin Enström är som sagt, ja, arttypisk i de här sammanhangen. En äkta djupa staten-figur. Så. Det är liksom inte mycket att be för. Det är bara att googla och undra om det kan vara så verkligen. Precis. Det är mycket, mycket, mycket speciellt. Det får vi säga. Och ja,
Jag tror väl någonstans att passande nog i de här tiderna när svenska medier pratar om att Trump ville sätta folk på Guantanamo och Anders Lindberg pratar om att det är ett superspridare event, så minsann, ja, jemeniterna ska släppas från Guantanamo. Jemen, det är det där stället där man har ett sånt där Global Eye-flygplan som flyger över där för Förenade Arabemiratens räkning eller för Saudiarabiens räkning, det är ju samma i den meningen i vart fall, djupa staten då. Och ja, de kanske har något att berätta. Det kan ju vara så. För de här interneringslägren här, det har ju aldrig någonsin varit någonting annat än informationsbegränsningsinsatser. Alltså informationsspridningsbegränsning. Men man begränsar alltså genom att låsa in de här människorna som har något farligt att säga. Eller om man inte lyckas ha död på dem tidigare då. Då låser man i vart fall in dem. Så. Och det är viktigt att minnas. Och ja, som sagt, det kanske ska komma andra dit. Vem vet, det är ju så. Gruvgångarna i koppargruvan i Kiruna efter 25 år. Och det är väl en sån här grej som man kan tänka sig. Så här, det är nästan som man, det luktar arkivhantering där, va? I de sammanhangen. Det är väl nästan så. Faktiskt. Det är ju tur att den är vattenfylld ut i stora delar då. Vem vet, någon kanske har kommit på något att någon har stoppat ner någonting där. Det kan vara så också. Jaha, Hongkong testar att koppla Kinas digitala yuan till inhemska betalningar. Och vad ska vi säga egentligen om det här? Ja, systemet är skuldmättat. Vi vet det. Det vet kineserna också. Det vet ryssarna. Det vet till och med Donald Trump. Men den djupa staten finns. Den djupa staten måste motverkas. Hur gör man då? Vad ska man ta sig för? Egentligen. Man kunde inte göra det på den dagen när Donald Trump blev vald. Det var inte läge att börja då. Man måste ha tänkt till tidigare. Det måste finnas en plan, en planering. En strategisk planering, en långsiktig planering. En planering som leder till en målsättning. Det måste finnas det. Annars fungerar det inte. Vi tänker oss att om 100 000 svenskar kan ha fått falska PCR-test. Då kan man säga att den här jävla coronasoppan, det är inte ens marknadsgycke längre, va? Det är väl någonting annat ändå. Kan vi väl stilla. Tänk oss. Och minsann, har man inte sålt falska PCR-tester? Vilka svin! Vilka svin! Ja, så kan det bli ibland. Och det var inte säkert när det kom på sig i alla fall. En trist historia det där. Många som har vikt mycket energi åt det där. Vändning om Astra-vaccin får ändå se Mona Sahlins favorit, Bruce Springsteen. Känns som att Bruce Springsteens dagar är numbered liksom. På något vis. Och ja, det är dags att människor förstår. Människor tänker efter. Tack för att ni sprider den här kanalen. Tack för att ni följer med i det vi håller på med, hjälper till, debatterar, upplyser andra människor, bidrar med gåvor på Swish och Patreon, följer karlnorberg.se för att få djupa er och följer Telegramtjänsten och så vidare. Det börjar ju bli ett rätt så vast kluster av det här, får man nog säga. Vi är ju rätt så långt före omvärlden i de här sammanhangen och det kan ju vara lite trevligt att konstatera i alla fall i allt elände som vi samtidigt sitter i här hemma då. Och ja, jag vet inte, ja, egentligen. Tester pausas, misstänkt dataintrång i region Sörmland. Och man bokar inte covid-testerna. Och jag vet inte exakt om det finns några fler sätt som det kan förlöjliga sig själv hela det här schemet då, eller upplägget. Jag vet faktiskt inte det.
Det är väl snart allt då. Testerna visar inte någonting som de ska visa. Dessutom är svaren förfalskade. Och man kan köpa de här reseintygen då på sidan. Och det är bara några 100 000. Eller sådär. Ingenting knappt alltså. Och sen är det dataintrång i de här registren hela tiden. Så ja, det går tyvärr inte att boka några tester. Och det är 1 miljon testade nu i Stockholm. Men Svensson tuggar. Tuggar. Och tuggar. Ja, ja. Vi får se. Det kommer att ge sig och det kommer att bli bra. Det är helt säkert. Jaha, falska nyheter sprids på nätet inför valet i Etiopien. Det är skönt i alla fall att veta att i Etiopien har de telefoner, så kan vi säga. Det är skönt att veta. Och på den vägen har det varit länge, helt enkelt. Inga nyheter faktiskt. Så det är bara bra med Etiopien på det sättet. Ja, katolska biskopar vill stoppa Biden från nattvarden, och det här med religionen och vad som därmed tillkommer, det är ju som sagt en enskild angelägenhet, men det här är ju uppenbart då att nu är de katolska biskoparna ute i politiseringsvängen, och det kan man ju tycka är det ena eller det andra, men man ska väl samtidigt säga så här, det är inte särskilt rimligt, så är det inte, det är orimligt, så är det. Ja, vad ska vi säga om att omröstningen kan bli en superspridare av covid enligt Anders Lindberg? Och jag vet inte, det är ju lite sådär, det är ju liksom lite, han skriver så här va, misstroendeomröstningen kan alltså bli ett superspridarevent. Alla är inte vaccinerade och riskgrupper och äldre ska trängas ihop med övriga. Efter voteringen kommer ledamöterna att sprida ut sig i precis hela landet och kan ta smitta med sig. Särskilt med tanke på hur snabbt det nya deltaviruset sprider sig är det nog tveksamt, olustigt, århundradets underdrift. Ja, jag kan säga så här, jag skulle inte vilja vara i Anders kläder nu alltså. Det har jag aldrig velat, men ännu mindre nu då, om vi säger som så. Det verkar jävligt körigt helt enkelt. Det kan man skita i. Folk lämnar Stockholm, siffror vi aldrig sett. Det var ju konstigt, jag tror vi har sagt det här någon gång, att de här städerna är ju vad de är egentligen. Och fyller vad då för syfte? För vem? Och varför? Det är ju liksom en socialpsykologisk styggelse ur i princip alla perspektiv. Det förstår i princip alla som tänker efter det allra minsta på så vis. Ja, the Wallenberg family says that China's problem is a complicated problem. Jaha. Där kan man säga så här, att den artikeln som vi delar där, den är mycket speciell, och det är nästan otroligt att konstatera att en journalist frågar såna här frågor. Om man så att säga ställer de frågorna utifrån man faktiskt vet svaret på dem, så kan man säga så här, det är inte så mycket kvar nu va? Nej, det är det nog inte faktiskt. Det är helt andra frågeställningar som gäller nu alltså. Och rubriken är alltså att Kinas problem är ett komplicerat problem, säger Wallenberg-familjen. Så är det. Det kan man ju tycka är lite speciellt ändå. Så, no comment var ett annat svar som var ganska vanlig. Första hunden dog i USA, alltså Joe Bidens cykler, Champ. Och ja, vi får väl se vad det för med sig här nu framgent. Det är som sagt ett regeringslöst land. Vi har ingen regering. Det luktar nyval eller extraval. Samtidigt som man redovisar det största valfusket i världshistorien. Inte ens en svensk kan undgå att slås av tanken, men vi skriver ju inte på våra valsedlar heller, och vi skriver inte på kuverten, och det är ett jävla gnäll om det där i USA, men inte här. Det är konstigt. Det kanske borde vara det. Eller? Kan det vara så? Kanske kan vara. Möjligen. Ja, trist grejer där alltså.
Och ja, man Nestle kan faktiskt inte bli åtalade då eller stämmas för då när barnslaveriet som de bedriver då, eftersom det här med bolag, fysiska personer, straffrättsliga påföljder och så vidare. Att man faktiskt använder juridiska personer just av den anledningen för att inte kunna få några straffrättsliga påföljder i de här sammanhangen. Någon kanske har satt den där skiten i system rent utav. Vem vet om det kan vara så jävla illa helt enkelt. Det får vi se faktiskt. Ja, mångmiljardstrid om svenskt bistånd. Andra länder måste axla sin del. Det, i de här tiderna är det ju på så vis att de här mutorna som man håller på med genom Sida och har gjort i eviga tider, och Sidas roll inom ramen för utrikesdepartementet, den svenska utrikesförvaltningen, det är ju fan rätt så speciella grejer alltså. Och när man vet att en sån jävla charmerande moralisk resa som Charles Pitcher där liksom är i farten i den svängen, ja då kan, vad kan möjligen gå fel alltså. Det har ju faktiskt inte varit, alltså Lundin och det här, det är ju schyssta grejer alltså. Det här med liksom, ja, lite folkfördrivningar och sånt liksom för utvinningskoncessionernas skull. Ja. Men som sagt, den svenska befolkningen är dömd att upptäcka att dess välstånd har offrats på den falska solidaritetens altare. Torsten och Tin i sina memoarer 1955. Det kan man ju säga är nog bra att tänka på i de här tiderna just nu. Och annat som är bra att tänka på just nu är någonting som är helt otroligt konstigt. Och ja, vad kan vi säga så här, det är ju fotbolls-EM då, det är ju mycket intellektuellt berikande naturligtvis för många, och annars så tycker inte alla det är lika berikande, utan en del tycker så här: svenskar, dags för er att ge tillbaka det ni stal från oss under kriget på 1600-talet vid den svenska syndafloden som uppstod där då. Och då var vi den tiden ungefär som den västfaliska freden, alltså 1648, och ett par år senare så hade vi då jordens första riksbank på plats också. Det var ju fantastiskt, vilka tider, vilka tider. Ja, och de andra tycker det var någonting annat helt enkelt och sa att det var den svenska syndafloden. Vad menar de egentligen? Vi förstår ingenting alltså. Ge tillbaka alla våra skatter, alltså, ja, böcker och kulturhistoriska föremål som ni fortfarande har i beslag, skriver hon då. Den här polskarna, det är konstigt. Ja, Pavlovich refererar till det som kallas för Karl X Gustavs polska krig som utspelas i mitten av 1600-talet och som i Polen går under namnet den svenska syndafloden. Jaha. Jaha. Enligt polackerna var Sverige förpliktigade att lämna tillbaka de plundrade arkiven och biblioteken, en förpliktelse som ännu inte uppfyllts, häpnadsväckande nog. Ja, det kanske står annat i dem än vad man vill ha förmedlat. Ja, och Polens största tidning, Gazeta Wyborcza, kallar hennes utspel för osmakligt, men Pavlovich försvarar sin hårda ton. Det här är ett bra tillfälle att påminna svenskarna om att de plundrade Polen som barbarer. Svenskarna spelar idag oskyldiga, men vi polacker glömmer aldrig, säger hon. Vi spelar inte oskyldiga. Vi är ju en humanitär stormakt för fan, och om inte vi skulle vara vapen måste ju någon annan göra det och så. Och som vanligt, va? Lite folkfördrivning på lite olika kontinenter. Måste ju hem smeten för fan. Ja, ni hajar ju själva. Alltså det kommer i kapp rätt rejält här nu. Det är väl inte så mycket att be för kanske. Och ja, Donald Trump, han har som sagt riggat det här. Det var ju naturligtvis inte bara Raffensperger som hade spelat in de där samtalen. Det får man faktiskt... Man får räkna med att även presidenten hade en säkerhetsdetalj, alltså en avdelning då, som ombesörjde den typen av arrangemang för hans vidkommande. Så att man tvingar ut Raffensperger med att läcka de här uppgifterna, eller uppgifterna, de här friserade och masserade skiten från det här samtalet, det säger väl mest att Raffensperger har nog inte haft någon val annat än att göra det han gör faktiskt.
Det kan inte vara så att Raffensperger inte begrep att Donald Trump också spelade in. Det kan inte vara så. Så det säger bara vad det säger i så motto. Jaha, kinesisk spionchef uppges ha hoppat av, ska ha information om coronavirusets ursprung. Som alla ser så är det bara små saker som händer nu för tiden. Ja, jaha. Och vad ska man säga? Den här avhoppan då. Han är som sagt från kontraspionaget. Som vi sa då, alltså en spionfångargubbe. Sådär, och jag vet inte, det är ju klart att det här handlar om att rensa den djupa staten ur Kina, hur den djupa staten ur Kina, och det blir ju naturligtvis en mycket speciell situation. Och ja, någonstans så är det ju då naturligtvis vanskligt om det finns information om det här coronaviruset upp. Man kan väl tänka sig möjligtvis att han, den här, ja, har någon kontakt med, har haft en kontakt med den djupa staten, han kanske känner till Shanghai, övervakningssystemen där, han kanske till och med känner till de här internationella kinesiska bolagen med sin utländska representation, han kanske känner till Jack Ma, han kanske känner till Joseph Tsai, han kanske känner till Neil Chen, han kanske känner till Alibaba och så vidare i all oändlighet. Eller Dominion kanske för övrigt också då, om man tänker på Neil Chen till exempel. Så är det ju bra. Och ja, men sådär. Så det går ju ihop ganska rejält. Det enda som inte liksom är riktigt uppe för trycken, det är de här som tycker att Kinas problem är mycket komplicerade problem. Den familjen där verkar vara liksom någon... Där har vi det alltså. Där har vi det. Ja, men för dem nu som inte... Det hade alla i resolutionen om jag säger det. Så var det bara. Mm. Jaha. Det är... lite speciellt då när man börjar komma till nivån där sådana där hoppar av då. Och det kan man väl säga så här, då vet man i alla fall att det kommer ju inte, det är inte Xi Jinping som kommer hoppa av nästa gång, men det är typ den på den nivån man befinner då. Så då måste vi någonstans här vara långt fram i spelet. Långt fram i spelet måste jag. Så är det bara. Jaha. Och i Sverige har Bodil Appelqvist försökt undersöka oklarheterna kring det här labbet i Wuhan, och då möttes hon av ifrågasättaren från redaktionen, berättar hon i radioprogrammet Medierna i P1, som frågar sig vilken roll svenska medier haft då labbteorin avfärdats som en konspirationsteori, som den sedermera har visat sig inte alls vara, utan det var istället fakta i målet. Och det var lite tråkig historia kanske, sådär för rätt många. Inte då som sagt minst Peter Kadhammar, men det ska vi säga till Peter Kadhammars fromma också. Han har inte flaggat i den ändan, så han kan mycket väl ja, förstå att det där var, hade inte blivit så bra. Det var ju bra att det blev som det blev då. Att det blev bra alltså. Mm. Bodil Appelqvist, ja, och en gång på 80-talet tror jag kanske det var, eller 89 kanske sådär, så jobbade hon på Rapport och gav väl ett rätt, i alla fall på den tiden då, i den typen av frågor det rörde sig om, sådär skjutna dörrvakter och sånt där, så då, ja, hon gav ett rimligt intryck helt enkelt. Det var inte så tokigt, men och, ja, jag vet inte om man tar någon hänsyn till goodwill i sådana sammanhang i det här och nu. Men visst, det är inte så att hon har upplevt som mest imbecil av alla de där, det är det inte faktiskt. Och ja, det är väl en lite speciell pryl det här, i världens största händelse, och ja, sådär helt enkelt. Ja, ja, Stefan Löfven efter misstroendet, han accepterar ingen annan statsminister, och det kan man väl konstatera någonstans här, att nu har väl svenska, den svenska befolkningen förstått att det här, han var helt plötsligt slutat vara så korkad, de har kanske till och med börjat fatta att de är så jävla grundlurade så det saknas motstycke i all egentlig mening i det här. Och ja, som sagt, ett uppdagat valfusk i USA och svensk inblandning i det, direkt eller indirekt, det kommer att komma båda delar antar jag. Och dessutom så, ja, folk kommer fatta att de svenska valen har aldrig varit någonting annat än som på alla andra ställen. Aldrig någonsin. Inte en chans. Ja, det är
ganska mycket det här med vad är egentligen den personliga integriteten värd. Men jag har ingenting att dölja. Så det spelar ingen roll om de övervakar och har sig. Nej, man kan tycka det. Så. Men problemet blir som sagt när den här andra sidan som man tycker sig inte ha någonting att dölja inte agerar med det uppsåt som man kanske kan förvänta sig. Då är det en helt annan femma, helt enkelt. Och finns det enskilda nyttomaximeringsintresse bland människor, då ska man nog helst undvika att hamna i den situationen där man kan få så att säga bli offer för sig själv. Det är nog en bra grej att tänka på nu. Och ja, tekniskt fel i iransk kärnkraftverk som sagt, de här den ja, teknologiska situationen när det gäller ja, iransk kärnkrafthantering och så vidare, den bygger till stora delar på importerad teknologi och någon har ju så att säga exporterat den då. Och ja, det kan ju vara till exempel företag i Finspång och sånt som har gjort det. Nu blev det i alla fall teknisk fel på iransk kärnkraftverk så det stängdes ner. Och ja, som sagt, det är ayatollerna som fuskar med valet. Så då. Och ja, jag vet inte. Det är väl dags nu när Wallenberg lurade byggherren bakom byggandet av Grand Hotel i Saltsjöbaden. En liten historia som jag inte tror alla känner till. Det är bara några sidor, så det är väl värt att läsa. Och man kan väl säga att ja, det målar väl ganska väl bilden av den moral som har legat till grund i de här sammanhangen för väldigt mycket av den utveckling vi har sett omkring oss under förra århundradet. Så kan man ju säga. Och det är bra att ha lite koll på det kanske. Rockefeller och Ikea är ungefär nivå buddies då, så de får klä lite skott framför då den här familjen med den fina moralen och ja, fasta handslaget, va? Var det så? Som Ålens stjärt eller så. Ja, Rockefeller och Ikea i miljardsamarbete får ut så mycket mer av det här. Ja, så kan man ju säga. Man kan också säga så här att nu handlar det här om att exponera vilka som gör vad på uppdrag av vilka intressen. Det är vad det här handlar om. Och ingenting annat. Det är inte Rockefeller som bestämmer någonting här. Rockefeller har inga underrättelsetjänster på det viset. De sitter liksom inte på patenten till spetsteknologin i de sammanhangen. Det är inte de som tar in alla licensavgifterna och så vidare. Det är inte ens Bill Gates, alltså, inte ens Soros. Ja, det är lite speciellt kan man tycka i det här. Man får väl nästan säga att det är i det svenska fallet så att man lägger faktiskt rätt så rejäla insatser på att lysa igenom det här nu. Och den här veckan är ju någonting som inte liknar någonting annat som har varit. Och vi får nog fan med räkna med att det blir en trevlig midsommar också, vad det lider. Och ja, som sagt, vad man kan säga om det här med när Stefan Löfven och Magdalena Andersson, den här miljöpartisten, och Bolund bakom där, när de seglar fram och så ser man den här polisiära armen där med 3 kronor och ja, lite frimicklar, insignier och sånt där skit liksom. Och ja, tänk på att du inte är odödlig, står det också någonstans där. Mm. Jag vet inte, det börjar ju bli liksom, det är tydligt i alla fall, det är inte jätteotydligt. Så, och det ska man nog tänka lite på här nu faktiskt. Som sagt, vi kan väl förvänta oss om en hel del då gällande när det handlar om val då. Och vi har ju ingen struktur för att genomföra någon val överhuvudtaget. Hela vårt system är ju uppenbart byggt för att fuska med. Helt säkert. Så är det på så vis. Och det har man också gjort. Man är inte inblandad i valfusk i andra länder utan att fuska hemma. Det finns inte, helt enkelt. EU vill stoppa AI-identifiering på allmän plats, naturligtvis. Det blir så att det egna organet EU kommer Investor inte kunna använda, utan det kommer användas emot Investor i alla upptänkliga olika sammanhang. Det är inte så mycket att diskutera om det heller.
Vi tror väl att vi har inte sett det sista av en sån som Stefan Löfven nu, alltså en stund, men för han får nog vara med och dra det här han också. Är nog rätt så säkert. Och det här börjar ju med den här dåliga arbetsdagen i yrkeslivet då för Jacob Wallenberg. Och ja, efter Brexit så nu vill ju EU till och med dra ner på brittisk tv och film då. Det blir ju väldigt dåligt alltså för Red Bee där. Alltså, det är ju helt otroligt illa då alltså. Och ja, faktiskt så ja, det är nog så att EU drar ner sig själv också i det här. Ungefär som vi har sagt skulle bli fallet. Med det, kära vänner, så vill jag ju återkomma imorgon då. I en eller annan omfattning. Och ja, med det så får vi önska en trevlig tisdag och tacka ännu en gång för allt ni gör. Att ni är den bästa internetpubliken på jorden. En trevlig tisdag på er med det. Hej då!